bästa med att vara fiskare, det är väl friheten. Ja, det är väl att man rår sig själv. Man kan göra precis som man vill. Vill man vara ledig en dag så är man ju det, eller vill man anstränga sig mycket så gör man ju det. Och sen havet, det växlar ju hela tiden, det är skepnad om man säger. Både årstider och sen bara över dagen. Som i morse var det dimma när jag kom ut, eller jag hela vägen ut när jag körde ut. Och sen lättare, det vart ju solsken och fint. Man körde i land och så, det ändrar sig hela tiden. Nej, jag skulle inte kunna tänka mig något annat än att vara fiskare då. Vanlig dag om man ska hinna leverera till Eckerlinjen vid 2:30 då, när båten kommer in. Då får man ju gå upp vid 1-2 tiden på morgontimmarna där. Och om man ska hinna med då, filea och göra klart allting. Och så att det blir tidiga morgnar. Och så åker man i bil ner hit först då. Det tar ju cirka en halvtimme. Och sen sätter man sig i båten och åker ut en och en halv timme. Sen är det ju då, sen börjar man dra på nätena då. Det tar ju cirka 2-3 timmar. Det beror på lite strömt det och så. Och så rensar man ju fisken då. Plockar i lådor, kör i land en och en halv timme. Nej, man lägger i nätena igen naturligtvis. Oftast. Och sen kör man i land en och en halv timme då. Så det är lite restid, men sen är det ju filéandet kvar då. Det tar ju några timmar det, om man har fått skaplig fångst om man säger. Det gäller att sno på där. Det är viktigt att man har vassa knivar när man filéar. Annars blir det jobbigt för armarna och händerna. Och det är lättare att skära med vass kniv. Ja, det bästa sättet att filéa en torsk är ju på mitt sätt då. Att man försöker få med så mycket kött som möjligt då, och inte så mycket ben. Sen ska det vara benfritt. Det var ju svårt i början, för den har ju speciella ben också. Man kan inte skära den som en lax till exempel. Utan det är, den har ju lite annorlunda ben. Jo, jag har ju fiskebåten, ligger ju precis bara ett par hundra meter ifrån Eckerlinens färjan där då. Så det är ju hur bra som helst, nära och bra. Så mycket färskare fisk kan man ju knappt få. Jag levererar cirka 3-4 tusen kilo filé på en fiskesäsong då. Räcker ju linjen. Och ändå är det ju bara ett halvår kan man säga som man fiskar torsk. Så. Sen går det ju inte att få någonting då, på hösten och vintern. Ja, dialogen med köksmästaren, det fungerar klockrent. Kockarna på färjan, de är ju duktiga att tillaga fisken. De gör väl olika rätter med den torskrygg gör de bland annat. Och det, de kan nog sin sak. Ja, vi brukar äta viltbordet tycker jag om, men det är ju, det är mycket grejer. Att, specifikt vet jag inte sådär. Utan, ja, det ska vara den där gräddlaxen då, den är inte dum. Huvudena då, skallarna på torsken, och kokar ur bena och gör mobiler, blir som fåglar då, om man limmar ihop och gör smycken och allt möjligt. Och torskhuvud, finns mycket grejer där inne. Hon har ju en bod här mitt emot fiskebåten med, kan man säga. Så hon säljer sina produkter då. Det är mycket turister som kommer här på somrarna då och handlar på vägen över. De har mycket mäckerlinjer och så vidare. Och vi är några stycken som håller på att fiska torsk i alla fall då, så att det är väl inga konkurrens så direkt, men man vill väl inte ha sämst fångst egentligen.